Man har man ser inte det. Där är det. Thank you.
Daryl, stop it, that's all. Ball is good. Got to go. Ball is good. Come on up. Yeah, move that leg, yeah.
Take a knee, Eric! Take a knee!
Nej, så ner honom! Jävlar! Är det fortfarande 0-0? Alltså, ursäkta, vi har ju aldrig sett det här skottet. Det är inga poäng ännu för något annat. Oh,
Yeah.
back fyra. Två gånger back fyra. Hur länge har du spelat? Men det är inte effektivt, utan det är liksom som fotboll. Ja, jo. Klockan går. Den stannar när han blåser. Thank you.
Thank you.
Det hade gått bort. Står precis för dig. Vad sa du? Står det så att du kan filma nu? Nej, det är lugnt. Så länge de inte är precis här. De har gjort ett försök var, varje försök lagt samt. Vill du ha påfyllning? Det är 3000. Ja. Det var den där. Ja, men de ska tydligen sätta den här. Det är en enkel spark om man säger så. Han pratar ut på plan istället för att skjuta om bort. Det är inte så enkelt där det är så bra. Ja, men ändå. Det är ganska kort. Yeah.
Jason!
Kom igen nu, Eriksson! Thank you.
Sätt upp! Kom igen nu, Eriksson! Tåk, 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 tåk! Thank you.
Yes!
Kick! Bra! Härligt! Kom igen Eriksson! Go, go, go.
Push now, yeah? You got to push. Go, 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 go,
Kom igen Eriksson! Come on!
Thank you.